Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag har jag grävt fram de absolut dyraste produkterna ifrån min sminkkollektion som jag tänkte att vi skulle göra ett full face av makeup idag. Och jag tänker att vi ska hoppa in i det direkt och dyka in i de här riktiga dyrgriparna. Men innan dess så vill jag säga att jag har ett litet betalt reklamsamarbete tillsammans med Mantel. Och för er som inte vet vad Mantel är, så är Mantel ett svenskt hudvårdsmärke vars signatur är ingrediensen CBD. Och Mantel är ett av mina absoluta favoritmärken. Jag har använt dem så mycket och jag älskar deras produkter. Och nu har de kompletterat sitt sortiment med The Treat. Och jag har fått testa The Treat i några månader nu innan lansering. Och det här är alltså en treatmentprodukt, alltså en produkt som hjälper att behandla en del saker i huden, som till exempel rodnad, hyperpigmentering, finnar och andra ojämnheter i huden som du kan uppleva som irriterande eller jobbiga. Och jag har en lite typisk bråkig hud ibland, jag har en lite irritation, jag brukar i regel ha ganska mycket rodnad i ansiktet, jag får småfinnar längs hakan. Ja, men det är ett ganska typiska grejer som jag tror att många av oss upplever i det svenska klimatet. Och svenska Mantel har ju givetvis veganska produkter och väldigt väldigt populära produkter med all rätt. Och The Treat är en produkt med så mycket goda ingredienser. Den är milt exfolierande som hjälper till att hålla bort då till exempel finnar och så. Och i mitt fall så har den hjälpt otroligt mycket mot rodnad plus mina såna här små, jag får mycket såna här små, det är inte riktigt finnar utan textur i huden. Och den hjälper också till att hålla hudtonen och huden liksom jämn, vilket jag tycker är fantastiskt. Och det här är alltså en produkt som du kan använda både morgon och kväll, och man lägger det innan sitt vanliga serum och hudkräm. The Treat är en perfekt del av hudvårdsrutinen i lite mer turbulenta hudvårds, vad ska man säga, perioder när huden inte riktigt känns så balanserad och bra, och har ingredienser som acetic acid, och det är en otrolig ingrediens som gör massa gott för huden då. Den har massa goda ingredienser i sig, givetvis mer än acetic acid. Den har givetvis CBD som är Mantels signaturingrediens. Den har också lingonextrakt och fermenterat drakblodskoncentrat, vilket är ett väldigt långt och svårt ord. Men den gör så goda saker som sagt när huden är obalanserad och du känner att du inte riktigt får, vad ska man säga, du får inte riktigt till det med din hudvårdsrutin. Det är alltid någonting som är lite torrt, lite rött, lite irriterat. Och jag tycker att den håller bort otroligt mycket av de här små ojämnheterna och ska man säga, liksom irritationerna i huden som finns hela tiden. Och det har också funkat jättebra på mina områden som har lite mer eksem och så. Och det gör Mantels produkter generellt väldigt bra tycker jag. Det är väldigt lugnande och väldigt snälla produkter liksom. Så om du känner att din hudvårdsrutin inte riktigt gör det som du vill, du får inte riktigt till huden som du vill, då kan jag verkligen rekommendera att lägga till The Treat i din hudvårdsrutin. Det är som sagt en väldigt lugnande produkt, och hela den här grejen med att den är milt exfolierande gör också att den passar även de som inte i regel älskar en exfolierande hudvårdsrutin. Så kika givetvis in The Treat hos Mantel. Jag länkar den givetvis nere i beskrivningen, och ni vet ju redan att Mantel är ett av mina favorithudvårdsmärken, så jag har mycket svårt att tro att ni kommer att bli besvikna. Okej, vi börjar som vanligt med ögonen, men jag börjar med att preppa min hud lite grann då efter lilla The Treat, så att vi får lite återfuktning över den. Och det här är Charlotte Tilbury's Magic Cream. Och om ni inte någonsin har testat den här, alltså den här är löjligt bra. Den är inte bara dyr som fan, för det är den verkligen, utan den är ganska rik som ni ser. Och den är magnifik. Jag brukar använda den här mer som ett, vad ska man säga, preppande sminksteg än som en hudvårdsprodukt. Den går givetvis att använda som dag- och nattkräm, men jag älskar den precis innan makeup för att verkligen återfukta ordentligt. Så jag gör det här nu då innan jag går in med ögonen, så hinner den sjunka in ordentligt innan vi ska göra basen mer. Sjukt trevlig produkt, jättedyr, är den värd prislappen? Alltså, jag kan inte säga någonsin vad som är värt för er. Jag har köpt den flera gånger, så jag tycker ju onekligen att den är värd. Och jag tycker att den är väldigt bra, den passar perfekt på min torra hud också. Så I like that, men mer som sagt som ett preppande steg egentligen än en primer eller en hudvårdsprodukt, utan mer innan primer, eller vad man ska säga. Det är så jag gillar att använda den. Så nu hoppar vi in i ögonen. Den dyraste ögonskuggsbasen jag har i min kollektion är Natasha Denonas ögonskuggsbas. Den heter bara eyeshadow base, jag har den i light 01. Och den här är faktiskt riktigt ljuvlig. Jag vet att jag har använt den här ganska många gånger på min kanal. Ni vet ju att jag har min favorit ögonskuggsprimer, men den här är
jättebra. Alltså den är verkligen det. Den är dyr, tycker man att det är värt det. Alltså jag kommer säga så genom hela videon. Du vet att jag kan inte avgöra vad ni tycker är värt det liksom. Vad ni tycker att ska vara värt att lägga era pengar på. Men den här är väldigt bra. Och gillar ni överlag Natasha Denonas produkter, vilket ni vet att jag älskar, så tycker jag definitivt att det kan vara värt ett litet test om ni är sugna. Jag jobbar bara ut den på hela mitt ögonlock innan jag lägger ögonskugga då. Sist jag gjorde en sån här video så var även en sån här palett i toppen. Och det är nämligen Path McGrath Mothership Palettes. Och jag har 5 tror jag. Och de är så jävla fina. Men de är också tvärdyra. Det här som vi ska använda idag heter Mothership. Jag måste vända på den. Den heter Mothership Palette och det är deras Utopian Dream. Det är i alla fall den senaste tror jag som jag köpte. Jag köpte den här i London förra året. Och jag tänkte att den här skulle matcha min klänning lite grann. Men alltså de här är så fina. Formulan är dyr i F. Men jäklar vad fin den är. Så låt oss hoppa in i den här lilla busen. Den är magnifik på alla sätt och vis. Jag tänker i alla fall köra den här lilla busen. Som är typ lite mer rosa, peachig, I don't know, på en stor fluffig pensel. Och jag börjar med att lägga den i hela mitt crease. Jag tänkte att vi skulle göra någonting. Åh, gud, den är så fin. Det var ett tag sedan jag använde de här Path McGrath paletterna, det har helt enkelt inte blivit av. Men de är verkligen, tycker jag själv, alltså de kostar typ, inte 2000 kronor men 1600, 1700, 1800, jag vet inte. Men de är jättedyra. Och väldigt bra. Men dyra. Men de bländar också som en dröm, de här matta. Det som verkligen sticker ut i Path McGrath formula är ju de skimriga. De är verkligen otroligt unika. Speciellt när de kom så fanns det ingenting som de på marknaden, alltså punkt slut. Ingenting som det på marknaden. Nu finns det lite mer, vad ska man säga, produkter som kanske är lite likvärdiga, men de är inte i regel tvärbilliga heller. Jag vet att det är en väldigt dyr formula att ta fram och wow, ni ska få se när jag väljer skimmer strax. Jag tar också en matt färg till och jag tror att jag tar den här då som är lite ljusare, lite mer neutral i tonen och bländar in över med samma pensel, inget knussidull idag. Och sen så bara bländar vi den här lite grann över så att vi får en fin fade. Och som sagt, jag kan inte, I cannot stress it enough, jag älskar formulan på även de matta. Även om det är skimrarna som verkligen står ut så är de här matta så lätta att jobba med och så fina. Sen kommer vi då till de skimriga och det här är verkligen som sagt det som sticker ut och som gör de här paletterna otroligt värda. Jag ska använda de här två längst upp, ni ser att de är duochrom, de går från lila till rosa båda två men på ett väldigt olika sätt. Och jag kommer ta den ena bara först på inre och yttre delen. Oh, kolla bara. Shush, shush. Och de här applicerar allra finast. Med ett, alltså jag lägger typ på över hela locket men jag ska lägga en till på mitten liksom. Men de här är allra finast med fingrarna. Så gillar man inte att använda fingrarna så kanske man kommer tycka att de här inte är riktigt lika fina. Och det är inte alltid jättelätt när jag har byggda naglar men alltså det är värt det. För de är så sinnessjukt fina. Och de här skimrarna är allihopa multichromes som har en, vad ska man säga, lite mer, oj, alla lite här nere visst. Som har en transparent bas, alltså, de är inte så, de har inget, ah, ni ser ju, det är som glitter nästan fast det är skimmer, jag vet inte om jag ska förklara det bättre. Det var alltså den här färgen som jag använde nyss och nu kommer jag gå in med den här färgen i mitten utav ögat. Och den här är ju sinnessjuk, den här har jag använt så mycket. Och den lägger jag då bara i mitten. Nej men alltså lägg av, lägg av. En lite fluffig pensel sen för att blända ihop dem. Vanligtvis hade jag gjort det med fingrarna. Men eftersom jag är så lätt på handen också. Jag vet, eftersom jag har så långa naglar nu. Så bara blända ihop dem lite med en borste. Nej lägg av, kolla bara. Jag tror inte ni förstår vad de här är fina. Och jag tycker som sagt verkligen 100% miljoner handen på hjärtat att de här är värd varenda krona. Och jag fattar att det inte är allas tax bracket så att säga. Men köper ni någonsin de här och väljer att lägga pengarna på de här så kommer ni inte ångra er. För de är så fina.
Ljuvlig liten palett. I absolutely love it. Jag sätter på mig ett par lite fransar och sen så fortsätter vi med basen. Så magiskt har alltså ett par fransar poppat på. Och fy fasen vad fint skimret är från Pat McGrath paletten alltså. Den dyraste primer som jag tror att jag har i mitt arsenal är det här. Det här är Charlotte Tilbury's Wonder Glow. Och det här är, till skillnad mot många andras favoriter ifrån Charlotte Tilbury, så är det här min favoritprimer. Jag älskar Hollywood Flawless, men jag tycker inte det är så mycket primer. Det gör inte så mycket primande. Men Wonder Glowen däremot, förutom den här fantastiska lystern som man får, så förlänger den här verkligen sminktiden. Och den är så himla fin. Det här är också min favorit lystgivande foundation. Förlåt, primer, om jag vill, vad ska man säga, om jag vill tunna ut en riktig foundation, eller en foundation menar jag, istället för Hollywood Flawless Filter, som du kan använda på så många olika sätt, så tycker jag att den här funkar bäst som sagt då, som primer eller i foundation för att göra till exempel mindre täckning eller mera lyster och så, om någon till exempel är väldigt matt och så. Och ser ni, man får ett så sjukt, nu blir jag ju så röd när jag har gjort så här, men man får ett så sjukt fint lyster i huden när man har lagt på den här. Och det är en riktigt bra primer. Som sagt, i primer ändamål så tycker jag bättre om den här än Hollywood Flawless Filter. Och jag tycker verkligen att den också är värd prislappen. Det är nog andra eller tredje, det är nog tredje sån här tuben. Eller om jag haft en stor och några små kanske nu när jag tänker efter. Den är i alla fall absolut ljuvlig. Och som sagt får sminket att hålla mycket mycket bättre under dagen. Så det är ett en riktigt bra dyr grip. Sen ska vi hoppa tillbaka på Pat McGrath. Och det här är Pat McGrath Foundation. Det här är deras Skin Fetish Sublime Perfection Foundation. Jag har den i färgen Light 3. Jag hoppas att den färgen är bra på mig just nu. Jag tror det. Och den här kostar typ 1000 spänn. Eller 880 kanske eller något sånt. Och är by far den dyraste foundationen som jag har i min kollektion. Jag trodde att jag skulle använda min Gucci foundation, som jag för övrigt tyckte väldigt bra om. Det är inte så länge sedan jag gjorde en full face av Gucci. Det är lite andra Gucci här i, men sen när jag tänkte efter, jag bara hell nah. Det är ju min Pat McGrath som är dyrast givetvis. Det här är den foundationen som de använder till exempel i, ni ser var inne den är, använder till exempel i Euphoria. Som du gillar deras smink, så är det den som de har haft på sig typ under hela Euphoria-inspelningen. Jag kör min svamp. Det här är en beauty blender. Som är min dyraste svamp, FYI. Men, alltså kolla bara. Ser ni vad fin den här är? Och, den är så tunn. Det är en av mina absolut mest långvariga foundations. Ska man till exempel gifta sig eller har någonting annat att äta, sminket måste se flawless ut i många timmar, då är det här en av de bästa. Men den kostar ju också 3 armar och 7 ben typ. Alltså den är ju svindyr. Den har en väldigt uppbyggnadsbar formula som man kan lägga i lager, just för att den är så himla tunn. Men kolla bara, tillsammans med den här lystgivande lilla primern under, så gör den magnifika saker. Alltså den är så fin. Ja, men den är så fin. Kolla bara. Och den jobbar ut så lätt. Light 3 var ganska bra på mig nu. Det var ett litet tag sedan jag använde den här. Men alltså den är ljuvlig. Så lyxig. Det är glasförpackning. Den är jättetunn. Det enda negativa som jag spontant skulle tycka kan vara en dealbreaker för några är att den är ganska parfymerad. Lite chockad över det. För att jag tror, alltså Pat McGrath är ju en av världens mest erkända makeupartister liksom. Hon är otroligt duktig och populär och innovativ på alla sätt och vis. Men eftersom hon är makeupartist så förväntar jag mig ibland att det ska vara mindre doft. Alla produkter är absolut inte doftsatta. Jag tror att den här står att den här inte ska vara doftsatt, men jag tycker att den är det. Den luktar liksom färg, eller vad man ska säga. Som tur är så försvinner det otroligt fort. Jag skulle säga att nu känner jag ingenting så här om jag inte doftar på svampen liksom. Och den är nej men alltså den är så fin, kolla bara. Gud, varför använder jag inte den här mer? Det undrar verkligen jag. Why am I not using this more? Jag kommer också använda, oj oj, den matchande concealern som är min dyraste concealer. Det här är Pat McGrath Skin Fetish Sublime Perfecting, eller Perfection.
concealer i den matchande färgen. Den här är lite lite mörkare än vad foundationen är. Ett väldigt makeupartistiskt trick ska jag säga. Att vill man verkligen täcka någonting så ska man inte använda en så mycket ljusare concealer än sin färg. Den här har också en glasflaska. Sjukt lyxig. Och precis, alltså kolla bara täckningen. Jag tycker också att den här är lite lite gulare än vad Light 3 är. Men alltså, det är inga konstigheter. Jag har använt de här ihop 1000 gånger känns det som. Men det är en ljuvlig concealer verkligen. Återigen, lite tjockare än foundationen. Den är inte lika rinnig, men den är otroligt tunn på huden. Den bländar ut som en dröm. Och jag tyckte ändå att jag hade ganska mörka ringar under ögonen idag. Inte sovit det bästa kanske. Och alltså resultatet är ju magnifikt. Att jag inte använder den här oftare gör mig typ lite arg. Alltså det gör mig faktiskt lite arg. Att jag glömmer bort såna här pearls. Ni vet, jag testar så mycket smink, jag gör så himla, du vet, mycket för mig. Och det betyder att ibland, hur mycket jag tycker om saker så glömmer jag bort dem lite. Men kolla bara hur min bas ser ut. Men alltså, den är så fin. Jag har en del krämprodukter till innan jag går in med puder, setting powder och så. Och jag tänker att vi kör dem. Jag har puderbronzer, men alla andra ansiktet är kräm faktiskt. Och vi ska börja med att cream contoura lite med Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Contour Wand. Och det här är ju liksom en kultig produkt. Fy fan vad folk älskar den här. Och det här är då inte en bronzer. Utan jag gillar att lägga den på, alltså jag har en ganska bred nos, jag gillar att lägga underifrån och precis där, det är ungefär där jag brukar kontora, resten är bronzer för mig. Men den här förtjänar sitt namn, alltså lille, oj nu fick jag upp på näsan, det var inte så bra. Den här lilla jäveln är värd sitt pris, dock så finns det produkter som dopar den här sjukt bra. Jag har nyligen, eller kommer strax, jag vet inte riktigt i vilken ordning de här videorna kommer upp, testat en jättebra dupe för den här från Makeup Mecca. Så kika in den videon, men en av de dyraste produkterna, speciellt per milliliter, eller man ska säga, den här lilla busen har liksom bara 12 milliliter i sig. Men alltså den är så bra, den bländar så fint, jag har den i den ljusare färgen. Ibland undrar jag om det här inte är den mörka, för att jag hade gärna haft den lite ljusare, men det här är fair medium, eller vad heter den? Jo, fair till medium och så finns det en medium till dark då. Men ni ser ju the chisel. Eller jag hoppas att ni gör det i alla fall. Ja, återigen. Är den värd priset? Svårt att veta. Men den är i alla fall ljuvlig. Älskar ju inte förpackningen på de här dock, ska jag säga. Alltså, inte alls. De är faktiskt ganska fruktansvärda om jag ska vara helt ärlig. Så, ja. Men ljuvlig produkt ändå, det får jag säga. Rouget som vi ska använda är lätt det dyraste rouget, typ 600-700 spänn. Men jävla så fint, det här är ifrån märket Hourglass. Och det här är ifrån Sacred. Det är deras Vanish, jag vet inte exakt vad hela namnet på blushet är, för det står inte, men det är från deras Vanish-serie i alla fall, i färgen Sacred. Och det här är faktiskt ett av mina absoluta favoritrouge. För det första för att den här färgen är ljuvlig, och den här sitter så bra hela dagen. Ibland med krämprodukter, nu är jag så torr, så krämprodukter sitter väldigt väldigt bra på mig. Men jag tog lite mycket kanske, jag snurrar på svampen. Undrar om jag ska ta bort lite bara från andra sidan, jag lägger det på min hand lite. Nej men alltså den här sitter så bra hela dagen, den torkar typ ner så att den sitter bra. Men som sagt, jag som är så torr, i regel så de här ögonen med det här rouget. Nej men du vet, jag är så torr så krämprodukter och flytande produkter sitter i regel väldigt bra på mig. Men alltså, knark. Nej men alltså den här är så bra. Den här är så bra, I love it. Alltså jag tror att jag har 3 färger. Och jag älskar Secret mest som är på mig nu. Det är en perfekt typ lite varmare rosa. Väldigt pigmenterad som ni ser, man får en schysst lyster, alltså min hud ser magnifik ut. Jag känner ju typ inte riktigt att jag behöver bronzer. Men det ska vi ju givetvis ha. Hade det varit så här att du är nu då, som det är nu, mitt i vintern, du vet så, då hade jag känt typ att jag inte behöver en bronzer. Men det ska vi såklart ha idag. Älskar, så jädrans bra. Jag vet också att den är en favorit hos jättemånga. Highlighten kommer jag lägga
typ lite i omgångar. Jag tror att jag kommer fylla på den sen. Men det här är min dyraste highlighter. Det är från Westman Atelier. Och det här är en kräm highlighter som heter Super Loaded Tinted Highlighter. Och den här måste man typ värma upp lite. Så jag tar ganska mycket på fingret. Och sen värmer jag upp den. Eftersom lite hamnar på tummen då. Och den här är så fin. Alltså vilken naturlig lyster. Det här är ju inte riktigt min, vad ska man säga, typ av highlighter egentligen. För att jag gillar ju inte det naturliga. Men alltså, den är så fin. Kolla. Är det någonting från Westman Atelier, deras blush stick som jag har gett bort för att en av mina vänner ville gärna ha den. Annars hade antagligen den varit med, för den borde vara dyrare än Hourglass. Men kolla bara kinderna. Viktigt att värma upp den här tycker jag. Superviktigt faktiskt. För att annars så smälter den inte in i huden så fint. Jag vill typ inte ha någon bronzer. Jag ska vara så snål på bronsen alltså. Men kolla bara. Det här är så fint. Det är en ljuvlig produkt från Westman Atelier. Jag har en sak till från Westman Atelier. Som jag kan vända mig om och ta, för den är här bakom mig. Som jag också tycker är värd priset. Undrar om den här kanske är dyrare än det jag ska ha. Jag kanske ska använda den. Nej, det är den inte. Det här är i alla fall Westman Ateliers, deras Lip Suede. Och det här är den, nu ska vi se här, röda, eller den, nu är jag kladdig om händerna. Ska se här, det här är det dåliga med de här då. Det är en liten läpppalett så här. Och den är så fin. Men det är ingen direkt färg där i som jag tycker matchar jättebra till läpparna idag. Jag har valt någonting annat. Men den här är i alla fall också superfin ifrån Westman Atelier. Om ni vill liksom testa någonting lyxigt ifrån märket och inte riktigt vet var ni ska börja, så är den här highlighten som förut kommer i en sån här liten pung. Som är så slik och snygg. Jag tror att det är vegansk läder. Och sen då den där läppgrejen. Ljuvlig. Nu ska vi se här. Jag ska sätta mitt ansikte lite grann. Ni vet att jag inte är världens sättare. Jag är som sagt väldigt torr. Men jag gillar alltid att sätta typ lite under ögonen. Lite på näsan kanske. Och lite i T-zonen beroende på det. Nu vet ju jag att Pat McGrath sitter otroligt bra på mig. Men mitt dyraste och en av mina absoluta favoriter genom åren är Sensize Loose Powder. Och den här är egentligen inte så dyr om man ser det i perspektiv. Den här kostar 600 kronor kanske. Och alla produkter är givetvis länkade ner i beskrivningen om ni är sugna på någonting. Men den här är 20 gram. Det är väldigt mycket för ett löst puder. Och det betyder ju att du får väldigt mycket för pengarna. Så om du är en människa som köper ett puder, använder det pudret tills det är slut och sedan köper ett nytt puder, då är faktiskt den här från Sensai inte speciellt dyr. Jag applicerar givetvis den här med en puderpuff, men jag jobbar in i puderpuffen. Det här är LO Cosmetics puderpuff, min favorit. Och sen brukar jag liksom gnugga in det lite så man kan flicka upp lite mer puder om man vill. Se till att ingenting har satt sig under ögonen, det har du ju typ inte. Och sen så sätter jag försiktigt här nu då, precis under ögat. Och jag behöver inte mycket puder, men det här Sensai-pudret är löjligt trevligt. Alltså verkligen. Jag sätter också lite här tror jag. Och lite här. Jag har så lite puder på. Och så vill man ha ut mer nu då, så flickar man till den här lite. Så kommer det utifrån på 5. Alltså min bas idag. Shit. Jävlar vad jag ser on fire ut. Men lite bronzer ska vi ha. Och vi ska givetvis använda min dyraste bronzer. Och det är såklart Gucci. Och den här är så trevlig. För det första så kommer den så här då. Och det är en liten borste här i som jag aldrig använt. Och den här är så fin. Jag har inte haft den här överdrivet längre. Jag köpte den i höstas. Testade den första gången som sagt innan jul där någon gång. Och den är så bra. Jag tar en lite mindre pensel idag. För att jag vill ha lite, inte så mycket bronzer. Och jag tar, det här är en Hiccup Face Definer. Och den här är så ljuvlig. Jag har den i färgen 01. Den heter Eclat Soleil. Och nej men alltså den är så trevlig. Och som sagt idag är vi väldigt snälla med bronsen. Jag tycker att min bas ser flawless ut. Men jag vill alltid ha lite brons i alla fall. Framförallt i pannan för att jag inte ska se så, jag vet inte. Jag vill ha lite där helt enkelt. Och jag lägger ner lite in mot kontoren för att knyta ihop blushet och kontoren. Annars kan det bli lite som en liten skugga emellan. Det här, precis som jag minns, så är det här ganska parfymerat. Som det mesta från Gucci var. Det där är ju en
ett lyxproblem, onekligen. Nej, men det där är en grej som nästan alltid händer med lyxsmink, eller riktigt så high-end smink, att de är väldigt parfymerade. Och jag vet inte varför det är så. Jag vet inte hur ni känner, men jag vill inte ha parfym i mitt smink om jag kan undvika det. Men det här är i alla fall en super super fin bronzer. Och vill ni höra mer om Guccis smink, så har jag ju som sagt då en hel video på men testa nytt smink från Gucci helt enkelt här tidigare i innan jul. Även setting misten är ifrån Gucci, och det är deras glow hydrating mist, och den här är väldigt väldigt lystergivande. Glasflaska, frostad, lyxig. Men jag gillar den jättemycket. Jag har inte använt den tvärmånga gånger, men de gångerna jag har använt den så har jag verkligen tyckt om den. Och den här är också så dyr, alltså Gucci, fy fan vad dyrt alltså. Shit pommes vad dyrt. Och ja, vad ska man säga, det är dyrt. Jag låter det här sjunka in lite grann. Sen ska vi hoppa in på läppen innan vi är färdiga. Då undrar ni såklart, vad det är mitt dyraste läppstift? Och det måste vara det här. Det här är Christian Louboutin. Jag kan inte uttala det bättre, fuck it. Den här köpte jag i London för ett år sedan. Och jag har använt den ett tiotal gånger i alla fall. Men det här är en sån jävla lyxig grej. Den kommer med en sån här bougie band, så man kan hänga den runt halsen eller på väggen eller vad du vill. Och det här är alltså, oh my goodness. Jag köpte, nu vet inte jag vad den här färgen heter, men det är en lite mer plommig färg som inte är högpigmenterad. Den här är så tung och så lyxig. Och man kan då välja massa grejer på Christian Louboutin, så här vilken hylsa och bla bla bla. Men en av de dyraste inköpen som sagt 2022, och wow, den är så lyxig. Jag känner mig jätteglad att ha det. Men jag vet inte om jag skulle betala det igen, ärligt talat. Det tror inte jag att jag skulle göra. Men den är ändå väldigt roligt att ha för en sminkälskare som mig. Och där har ni lilla läppstiftet. Alltså det är ganska pigmenterat för att det är lite mörkare färg. Men det är inte dunderpigmenterat, utan jag har kört några varv för att jag vill att det verkligen ska synas färgen. Men det är som sagt en av mina lyxigaste produkter, och den är superrolig att bära. Och där hörni, har ni min färdiga sminklook med det dyraste sminket från min sminkkollektion. Så roligt att få göra. Vad tycker ni? Ser det bra ut? Om jag får säga så själv, fy fasen vad jag känner mig snygg. Tur att jag ska lämna huset efter det här hörni, för att I look 10 out of 10. Ska släppa ner den här också kanske. Ja, jag känner mig i alla fall skitsnygg. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och jag säger det nu igen, kika in The Treat hos Mantel. Det här är en del av ett betalt reklamsamarbete, men ni vet att jag älskar Mantel, och jag ser så mycket fram emot vad ni kommer tycka om den här lilla treatmenten. Men som sagt, har ni minsta problem med hyperpigmentering, ojämn hudton, rodnad, småfinnar, textur, så kommer ni verkligen att gilla den här produkten, det tror jag. Så klicka på den ner i beskrivningen om ni är sugna på den. Och tack Mantel för det här betalda reklamsamarbetet. Så hoppas jag att ni gillade den här videon. Lämna jättegärna en kommentar här nedanför, så blir jag superglad. Och sen syns vi igen i min nästa video.